Se. Alla se. Ja. Om jag uppfattar det här rätt så handlar det om att det är en person som försöker utpressa bulletin. Eller är det dig de försöker utpressa? Nej, det är inte mig. Det är bulletin man försöker utpressa. Vänta. Jag skulle inte använda ordet så. Men det är en person som har en lång historia av anklagelser för utpressning. Och vårt problem är att företaget har blivit riktigt känd i media av alla turer. Och folk söker sig till oss och säger att det här är ett sårbart företag. De har en del pengar. Men vi är sårbara och den här personen sökte sig till oss när vi var precis efter konkursen och lovade hjälpa till. Och då har vi också, jag och andra i bulletin, gjort misstag flera gånger att vi har tagit in människor utan att ordentligt bakgrundskolla dem. Och det är också ett problem att vi har svårt att rekrytera. Ibland, journalister är ju bra, det är jätteduktiga människor, men vad gäller ekonomiexperter och sånt. Och sen har en person kommit in och misskött vad vi anser bokföringen, misskött och sina uppdrag. Och jag kan läsa ett brev av Luai Ahmed om, skulle jag nästan göra det för er. Oavsett hur det här går. Så. Ja, det blir på något sätt att är man bulletin så är man rättslös. Vem som helst kan se vad som helst om oss och media, till och med om det är en trippelmördare så tar media den personens anklagelser. Men det här med Galotta var ju en Google-sökning bort. Alltså... Ja, det var en Google-sökning bort. Det stämmer, men jag blev rekommenderad honom av personer som tyckte att han var bra som borde ha gjort en Google-sökning. Mm. Här, läser upp. Vad är det för brev du läser? Den från Luai. För vi ville ha den här. Hej Tino, Jonas Galotta har precis skickat några meddelanden till mig där han ljuger om att jag har lovat honom att han ska få betalt. Sen säger jag massa... Hans beteende i samtalet som jag minns var förskräckligt hotfullt och begränsat till psykopatisk. Jag känner mig rädd för Jonas Galotta. Han låter som någon som skulle kunna göra någon illa. Han frågade mig ett tag sedan hur det kom sig att jag bodde i Jörn 2019, en liten by i Norrland. Det var en läskig fråga. När jag bad honom i god tro att skicka fakturaspecifikationer gjorde han inte det, utan påstod manipulativt i mejl att jag bekräftade citat att hans faktura är korrekt. Trots att jag aldrig bekräftat att den är korrekt eller ens sett fakturan. Så han gör det för personalens skull, det stämmer. Jonas pratar om ljudfiler, är det några som han har offentliggjort eller? Han spelar in oss. Finns de i aktbolagen? Är det aktbolagen, okej. Finns de i aktbolagen? Det vet jag inte. Jag vet att han har skickat, alltså innan det här han skrev oss till konkurs, så skickade han de här ljudfilerna till mig. Så jag har registrerat en hemsida, jag kommer att lägga upp de här ljudfilerna om inte ger mig 2 miljoner. Okej, jag lägger upp dem då. Det var ingenting i de här ljudfilerna vi inte står för. Det är bara liksom allmän nonsens. Vi inte, och vi har sagt till honom, vi är inte rädda för hans hot. Sen är det så här att det är obehagligt att använda liksom konkursverktyget mot oss. Det är ju ett företag som har haft skakig ekonomi. Det är ingenting vi sticker under med. Det har blivit bättre. Vi har betalat av skulder gradvis. Vi genererar överskott. Men vi har haft lång problem. Och för bokföringen, ja, den har ju inte funkat så bra. Men det började funka mycket, mycket bättre när vi blev av med en viss konsult. Så vi, som sagt, vi gör rätt för oss. Och vi har till och med betalat folk som har osäkra fordringar. Tvärt emot vad bilden är. Vi vill ju ha så lite konflikt som möjligt. Och det gör ju att kommer en sån här människa in och börjar bråka och hota och säga jag kommer gå till media och säga att ni har... Då sätts vi i en svag förhandlingssituation mot honom. Men i det här fallet så finns det ju en gräns hur mycket man kan hålla på skicka... Han har skickat 4 miljoner i fakturor till oss. Vad tror du om bulletins rykte i framtiden? Aha. Påverkas det? Av det här? Ja. Nej, det tror jag inte. Det är ändå den andra konkursförhandlingen. Än sen, vem som helst kan ha med en konkurs. Ansökan. Det beror på, går vi i konkurs och påverkas naturligtvis väldigt negativt. Ja, men bulletins rykte förbättras ju gradvis i och med att vårt negativa rykte beror på det som står i media. Media har inte varit, det får ju ni själva se, opartiska. Men de som läser tidningen i sig, det objektiva, det lyfter vårt rykte. Och det som står i andra tidningar sänker vårt rykte. Men jag har på lång sikt så tror jag att verkligheten kommer komma ikapp kvällstidningarna skriver det.
När skulle överskedet komma? Jag tror under dagen eller imorgon. Ångrar du att du startade bulletin på grund av allt? Absolut inte. Det är en jättebra tidning, jag är jättestolt över den. Och lite sånt här, det är bra. Man får lära sig hur konkursrättegång fungerar. Så det är alltid intressant, jag har aldrig varit på en. Vi skrev på ett avtal i september. Där skulle Jonas Carlotta hjälpa till med administrativa frågor, revisor, bokföring och annat. Och vi gjorde ju misstaget att inte bakgrundskolla honom. Det är full av utpressningsskandaler och liknande skandaler mot AIK och andra företag. Men okej, efter kort tid så började han uppfylla i princip inte någonting av det han ska göra i avtalet. Vi har fortfarande ingen revisor, fast det förstår tydligt han ska hjälpa till att hitta en. Han hjälpte inte till med bokföringen utan han bara satt och håll i den liksom. Han skulle hitta en bokföringsbyrå, han hittade, efter flera månader hittade han en. Den funkar inte och sen släpper han den. Så då har han kommit kontinuerlig kritik. Sen också att han skickar oss enorma utläggsfakturor. Jag bestrider det. Jag har bestritt det och bestrider det tydligt. Vill du säga något? Ja, jag behöver naturligtvis svara upp mot det. Det som anges nu är ju inget annat än förtal. Och när det handlar om de icke uppfyllda tjänsterna, om de inte skulle vara uppfyllda så borde avtalet ha hävts för länge sedan. Jag påstår däremot att bokföringsbyrå, den tredje som faktiskt kontrakterades för det här och som nappade på det, slängde ut bulletin som kund. Man kan väl kommentera de där medvetna uppgifterna som förvrängs. Men icke förty, om vi går tillbaka till konto 1680, när gäldenären själv säger att det är fel, så innebär det en differens på 3,5 miljoner. Oklara svar om 1684, 300 000 kronor, en fordran på ett bolag som är i konkurs, där utdelningsmöjligheterna är obefintliga enligt konkursförvaltaren idag, Hans Rehnman. Ett aktieägartillskott, ett påstått sådant på 9,5 miljoner kronor som det inte finns några handlingar på. Och då måste man dessutom, som ett tillägg på aktieägartillskottet, fråga vem som är aktieägare i bolaget. Det är inte relevant. Jag anser att det kan vara relevant. För att i det fall det är Tino Sanandaji så tror jag att staten skulle vara intresserad av att han ger in ett aktieägartillskott på 9,5 miljoner kronor när han samtidigt har egna skatteskulder privat. Du har inte påstått att det är Tino Sanandaji som ska göra. Jag står aktieägartillskott. Får jag svara här? Det sista där med semesterlöner som är upplyftna. Jag har gjort lönerna i företaget och det är till och med gjort i ordning julilönerna. Så att de siffrorna finns att inge till rätten. Tillsammans med samtliga anställningsavtal som styrker de upplyftna semesterlönerna. Ja, det ska ju bokföras kontinuerligt. Så att jag säger att differensen bara på personalskulder, pensioner, semesterlönsskulder, det uppgår ju till 1.445.072 kronor när man räknar samman det där. Vidare så har ju bolaget under 2440 leverantörsskulder två stycken fordringsägare som vida överstiger den här siffran. Så att utan att kunna komplettera med huvudbok som visar att det här är betalt så får man ju också konstatera att bolaget är insolvent. Sammantaget så finns det ju alla skäl på jorden då att fortsatt utgå från att den här balansrapporten, precis som svaren styrker, inte är korrekt. Inte går att fästa någon notis vid. Du är inte insatt i företagets senaste siffror. Vi har satt upp ett avtal i häftavtalet i april. Och du har ju en
du håller på så här svartmålar och påstår saker. Du ska inte ha någon dialog okay. emellan. Ja, jag gärna i huvudboken. Gärna, inga problem. Att jag har 100 000 skatteskuld. Nu sitter jag här. Mm. Ja, jag har 100 000 skatteskuld. Vad har det att göra med någonting? Men det måste ju otvivelaktigt vara så att om konto 1680 på 3,5 miljoner kronor även är tillfört under aktieägarskott som du påstod alldeles nyss, 2093, så är det en dubbelbokföring. Då är inte den rätta. Och då är det 3,5 miljoner som kan dras av den här balansräkningen nej. Direkt. Vilket... Ja, men vad skulle du... Jag uppfattar det som att de här 3,5 miljonerna felaktigt står då som en fordran men ska vara aktieutskott. Det vill säga att man ska lägga till 3,5 miljoner på aktieutskott. Ja, så är det. Ja. Så... Om jag bara förstår det hela rätt så har bolaget mottagit 13 miljoner kronor i aktieägartillskott. Stämmer det? Det kan mycket väl stämma. Hur annars skulle vi haft så höga utgifter utan att ha några problem så länge? Bulletin får massor med ägartillskott av finansiärer. Det talar ju för att vi är solventa. Vi kommer ju fortsätta få de här pengarna. Det är så tidningen går runt. Som ja. Ingen påpekar. Så. Ja, men det måste ju finnas lånehandlingar. Ja, det finns lånehandlingar. Nej, nu har ni slut på ni. Det finns ett modus operandi här som vi har sett från Tino Sanandajis sida med det förra bulletin nu i konkurs. Med brist i boet på 25 miljoner kronor där han vid konkursförhandlingen inte medgav insolvens. Jag var inte i konkursförhandlingen. Du får vara tyst nu. Då visade det sig att det stämde inte. Och sedan dess har Neovista Venture AB försatts i konkurs. Vi har ett Kusad Media som man också äger med både skatteskulder och enskilda skulder. Vi har bevismaterial som inte är ingivet, men det handlar mest om fordrans riktighet i form av ljudfiler och mejl. Vi har inga bevis som inte är ingivna, utan det är nej. Bevis som är åkruppade. De skattedeklarationerna som är inlämnade, och då tänker jag framförallt på det som är för kvartal 1, är ju bokat på Skatteverket, dock är det ställt frågor till gäldenären. Och det går inte att få ihop med dagens bokföring hur momsavdrag på siffran 603 000 kronor kan göras när man inte har så mycket inkommande fakturor. Så det är ifrågasätts. Modus operandi är som sagt känt och nu har ju dessutom insolvensfrågan enligt mig styrkts med korrigering av de felaktiga uppgifterna i balansrapporten. Så att bolaget är insolvent och bör försättas i konkursen.